känns kul att det drar igång. Det har väl varit lite sådär skulle jag säga här under försäsongen, men det är mycket nytt och många unga spelare som inte varit med innan, och även om kanske inte bytt ut så många just i startsjuan så blir det ändå mycket nytt liksom, och många nya saker och försökt hitta nya saker för de nya som passar, så det tar lite tid, men det är kul nu med en stark motståndare direkt här i kuppen och även i premiären. Det känns bra. Jag tycker de kommer in med ett jävla driv och en jävla vilja att utvecklas och bli bättre och ta en plats, så det har varit väldigt positivt. Filma. Nej, men jag hoppas att vi ska vara minst lika bra som förra året såklart. Sen kan det nog ta lite längre tid innan vi når samma stabilitet som vi hade under förra säsongen. Så att, lite tufft i början kanske, men att det långsamt blir bättre och i slutändan kanske vi blir ännu bättre än vad vi var förra året.